Ja, det är mitt i natten känns det som. Fast det är nog inte. Man kan är ute på att köpa sina föräldrar. Försöker äta tutte. Vi provar lite här. Ja. Det var ganska bra förutom att hon spottar ut honom. Svårt med tutte som inte ska vara inne i munnen utan bara ska vara lite på läppen. Lite snött. Jag provar pappas finger istället. Inte den heller bra. Nej.